Jag pratade med en drag queen om det här. Jag sa det, ni gör faktiskt ett fantastiskt arbete som står på er i allt motstånd. Fortsätt kämpa, vi är många som är bakom er. Men det togs inte emot så som jag hade tänkt mig. Och nu i efterhand så undrar jag ifall det verkligen var en drag queen. Eller bara en ful tjej.